skor! Glöm inte nål och tråd! Thank you.
sanning, men nu mår jag illa av blotta åsynarnas anlete. Åh, lyckan i drömmen och lidandet i verklighet. Men vad är det du säger, Marie? Konungen älskar er, och ni honom. Ni är som gjorda för varandra. Ja, ja, men alla vet. I alla fall lite. Att drottningens hjärta ligger i en annan mans hand. Åh, det går inte en dag, en minut, utan att jag tänker på honom. Hans maskulina vader, hans kurviga frisyr, hans sidelena hy och hans blå ögon som jag bara drunknar i. Släng inte i en livboj, för inte mer än gärna. Men då din fru skrattar sig. Sånt hon inte får länge när man sjunger i kalla vattnet. Att du var i min sorg som ni skildes åt förra gången. Nu är jag långt bort från haven och strider för er och för Frankrikes ära. Vilken man! Och så har jag hört att Elias Söting har dödat många, många engelsmän och ryktet säger att han just i denna stund är på väg tillbaka. Det kan inte vara sant! Ska vi till livsförlorade kärlek återinta mina utdöende grödor och återinföra fruktbarheten i min trädgård? Min lilla trädgårdsmästare, kom hem! Akta dig, fru Marie! Vi vet alla att den kan. Han får vilken kvinna som helst på fall. Och att Elin är trädgårdsmästare. Planterat sitt ogräs i vilken liten kolonilopp som helst. Började den vårdagen som du giftes bort. Som nygift var du ljuvlig och var nöjd med din lott. Nu sjunger jag min sorgesång med dålig jargong. Och här kommer alla tonerna i en och samma sång. Här kommer alla tårarna på en och samma gång. Jag borde ha förstått då när du slutade le. Och på mina nattintressen ville du ej vara med. Nu står jag här på scenen i en färgglad kalsong. Och jag sjunger alla tonerna på en och samma gång. Jag sjunger alla tonerna i en och samma sång. Jag sitter ensam i ett land och gråter en skvätt. Om du ej var min, vem skulle sköta min tvätt? Snälla du, kan du stanna, du är mig så kär. Jag älskar dig för evigt, ja, jag svär. Jag ska köpa dig en jacka som ger status och tur. Med en härlig, mysig pälskrage från Kanadas djur. Jag ska lära mig av Dio att bli bäst på pingpong. När jag sjunger alla tonerna i en och samma sång. Jag sjunger alla tonerna på en och samma gång. Land
ibland och tänker på dig. Om du ej var min, vem skulle vara min tjej? Snälla du, kan du stanna, du är mig så kär. Jag älskar dig för evigt, jag svär. Jag sjunger alla tonerna på en och samma sång. Jag sjunger alla tonerna på en och samma gång. Kotlet med din rödvinsky. Sen så kan vi gå och se på Kattes usla revy. Ja, vi krossar dem verbalt och med en jättebatong. När jag sjunger alla tonerna i en och samma sång. Jag sjunger alla tonerna på en och samma gång. Ja, men då drar väl jag mig tillbaka till min totala misär och så.
Tjoflöjt. Som smyger runt i skuggorna. Försök att fly, men det kommer ändå alltid vara för sent. Jag är Voltaire och jag är inte någon simpel människa. Ni ser och så, och bakom mig så lurar man att vi ska berätta vad det. För vi är spöken. Jag knäpper med mitt finger och sen far jag det i hål. Denna tjej var inte rädd, för rädslan din är tecken på din svaghet. Fast du inte det, om du är rädd så dör du nog ändå. Kan du förstå? Vi är spöken och filosofer. Gäppel är med finger och så far jag till ihop. Vi är spöken. Det är meningslöst, du vill ge upp.
säger annars dör du. Om du dör så tror jag att jag dödar dig igen. Lyssna min vän. Och vi är spöken och vill och så. Vi träffar med vårt finger och så faller vi ihop. Och vi är spöken och vill och så. Ingen av dem drömmer det. Han var utan i spöken. Säkert härifrån. Men vi kan lova att alla här har fått livet i lån. Jag är Voltaire och här är Martin Luther och Rousseau. Är det en dröm eller alldeles för nära verklighet? Jag hoppas ni vet. Vi är från Spiken och vi såg fängset. Kastar blott en blick och sedan sover vi ihop. Spiken och vi såg växer. Ingen av oss lever för vi var där så det växer. Jag måste fortfarande drömma. Vi är dig, John Blundhovan! Nu har du översiktigt.
väldigt noga på det jag säger. Jag säger det bara en gång. Bara en gång? Kanske två gånger, kanske tre gånger. I alla fall. Det är så här att jag och mina två vänner här bredvid mig är som heter döda. Men det är ingen dröm, Fredrik. Varsågod så. Tack, Montesquieu. Tja, Rousseau här. Som du vet har vi tre alla kämpat med ett jämlikt och demokratiskt samhälle. Men du har alltid lyckats sätta käppar i hjulet för oss. Men faktum är att innerst inne så vet du det är så grym och tyrannisk. Bara oinformerad. Skitsnack! Denne man är ondskan själv! I djävulen personifierad! Vad ska vi hålla på nutinuta med honom? Vi kanske skulle ta hans själ till fånga så att jag spetsar på ett spett och låter det smaka skärselen! Ja! Monty, byta med snacks! Ja, nu tycker jag att vi ska olyssa det här. Varför vi är spöken så vi inte sluta vara egentligen. Tack, Montesquieu. Alltså, folket svälter och du lever ett lyxliv. Ja, men du kan inte försörja sina familjer. Kvinnorna tvingas till hor och de stackars små barnen, kryper omkring på gatorna som råttor. Rättvis i dina ögon. Du är en hjärtlös människa. Nej. Francis! Nej. Ah, det verkar som en annars så iskallig kungens vilja har börjat vackla. Vi ska följa dig. Om du inte ändrar ditt sätt att styra landet så lovar vi, dyrt och heligt, att du kommer sluta dina dagar. Gammal, ensam och värdelös. Bokhavn! Leverantör. Men för fan, människa, det är inte det här.
kära har fått röda ungen, det gör ingenting. För vi knappar oss fint i vårt lilla skifte utan vare sig bröd eller vatten. Ja, men så tack! Ja. För dina nyheter. 70 barn, säger du. Så, synden straffar sig själv. Det blir inte lön för dig på 2 veckor. Sluta upp för det som kaniben sagt. Ja, men då tar väl jag med mig och går tillbaka till min totala utfattigans här och så. Tjofer! Katedralskolan, ja där börjar man. Men mitt liv var trist, jag ville bli spykist. Jag tog värvning, blev en menig utan mening, min moder sa. Ner till Ludvig, fina hovet. Jag blev erkänd, frankofil. Men då mitt hjärta råkat fastna för en dam som var för fin för mig. Jag försvann då över havet. En sorti som gick i all hast. Kämpade, ville vinna. Hela tiden gick på, ingen tierast. Kära vänner, eder axel var ur ledet, men nu tillbaks. Hem till Sverige ska jag fara. Kaffe
kära vänner. Låt mig berätta om den tiden då jag sjöng i gosskör. Jag lät som en flicka, det var helt knäppt. Jag var Eva Bolins adept. För nu finns det en skola där alla sjunger både opera och musikal. Tenor, bariton, Lars-Erik Larsson. Det är skolan utan ett spex. Helt gott.
köttgrytan. Man kan få så som kärleken får.
vill bara kyssa dig. Men en tandställning i vägen. Det gör inget min lille skandinav. Kom inte och sätt din käpp ute i mitt nav. Ja det gör jag. Jo, jo, jo. Vi är två spitsare, går dig på kanten. Slickade frillor och två kaffelatte. Men riktig kärlek. Man kan sitta
måste man. Efter en statskupp ska kungen dekapiteras. Det var jag. Nej, nej, jag tycker min svar inte att kungen ska komma så trevlig. Nej, han ska placeras på Bastiljen där långskansan ska flytta bort. Ja, precis så är det. Nej, tack för ditt förslag och ditt offertid, men nej tack. Kom Axel, vi beger oss till Paris kungen nu. Ja. Men vad ska jag göra? Ja, vad ska vi göra då? Det var väl jag som började allt här, va? Ja, men det är oss det. Jag kan inte be om ursäkt. Ja. Men det är
är ju dina vänner. Ja, det gör jag med en hjärna. Yes. Mitt namn är Bloody Mary och detta är mitt följe, eller som ni föredrar kalla hack. Tillåt mig att presentera här. Hej! Jag heter Kiki och jag ser jättemycket fram emot att jobba med er för att det är kul och så. Thank you.
komma fråga, en liten fråga va? Vad har ni tänkt göra med Ludvig den 16 efter att ni har stammat in hans sissonadress? Ja, men vi överlämnar väl honom till er? Nej, det går verkligen inte för dig. Nej, då förstår ju hela kungahuset att det är vi som har planerat det hela. Ja, men vad ska vi göra med honom då? Ja, ni kan väl... Jag skulle kunna ge fas
kanske det var jag om något. Men jag bockar och bugar. Det är det bästa jag fått. Sommardag förvandlas till en magisk symfoni. Yeah.
påminner lite grann om vilka hans elever. Jag är nu en man av folket. Folket utgör ingen större fara för... Sa du, vi behåller oss elever? Ja, jo, men mest vanligt folk. Men Ludde, kungen, vad ska vi ta oss till? Kalla på vakter. Nej, nej. Vi ska bjuda in dem såklart. Men bjuda in? Jag själv, klar. Jag vill inte snacka om den saken. Släpp med. Kom inte in. Sug på en smitt. Välkomna. Långsamt ryttna bort igen, vänjer såna, men jag...
Men Ludvig, jag kan nästan garantera att jag inte visste någonting om det här. Nästan, jag lovar. Stopp mig tåga nu! Ditt straff är att vara människa för resten av ditt liv och sedan bli inspirerad.
som mig och han och han för alltid. Nej! Ja, så är det så. Ja, om jag får säga min personliga åsikt. Ja, så tycker jag det verkar vara ganska trevligt att vara spöken. Spatsera omkring, tillrätta vissa folk. Och i bästa fall, ja då får man straffa dem för deras synder. Det tror jag det var jättekul. Alltså här fungerar det inte. Då kan man bli glad för ditt spöke. Kungen, han ser fram om att du får bli ett spöke. Lidandet av att vara spöke är obeskrivbar. Och han ser fram emot det. Lydia, jag vet att du inte känner. Men du sårade faktiskt mig innan. Kan du försöka säga att du snäppet trevlig? Så förlåt jag dig. Ja, det kan jag faktiskt inte skada. Jag väl, ha det så trevligt i ditt liv. Och livet därefter. Du får tyvärr inte gifta dig med henne, men du kan få låna henne på obestämd framtid. Förstår du så här, så förhållar vi ändå bara i hennes syfte. Åh, Axel! Ja, men tack då, Lili. Ja, nu blir ju alla glada och nöjda. Det är allt om mig då. I'm a long time, baby. Come on, make my love to me.
Petrus. Sist, men inte minst, Anna! Just be.